Okej, då ska vi lära oss Kark 900. Det är ett lite svårare trick, men grymt härligt. Jag älskar att göra det. Man snurrar 2,5 varv med lite invertering och landar baklänges. Så vi provar. När man vill börja lära sig Kark 9 så är det bra att man känner sig komfortabel med hoppet och att man har snurrat en del i det. Vet hur hoppet fungerar. Det viktigaste med en Kark 9 skulle jag säga är take-offen. För det är där man skapar rotationen och det är där man gör själva korken då. Så det är viktigt att tänka på att man ska snurra 2,5 varv, så man måste ta i ganska mycket och måste slänga sig bakåt för att det ska bli en kork, annars blir det bara en rak snurr. Dels är att ta grab ganska viktigt, för det hjälper som med alla andra take, det hjälper med rotationen och det ser mycket bättre ut. När man slänger sig en kork bakåt och får en bra grab så kommer korkrotationen automatiskt, man kommer ur den väldigt naturligt utan att man riktigt behöver göra någonting. Om man inte grabbar kan det hända dock att man är för rak i kroppen och man kommer liksom aldrig ur korken och då landar man på sidan, så det är inte så nice. Så man behöver egentligen inte tänka på så mycket när man väl har slängt korken om man håller ihop kroppen och känner sig säker. Okej, så det var Kark 900. Riktigt skönt tycker jag tailgrab på, så något som är viktigt att tänka på det är att få grabben längst ut, så för då ser det mycket bättre ut. Lycka till!